Vi stödjer följande krav som de miljoner som fyller Turkiets gator har ställt på Turkiets regering. Här följer de sju punkterna snabbt. 1. Gezi Parken ska finnas kvar. Ett offentligt uttalande ska göras som man bekräftar att projektet där planen att inte göra parken och bygga byggnader i det stället har avbrytits. 2. Atatürk Kulturmerkezi, alltså Atatürk Kulturcenter ska finnas kvar. Planerna på att riva centret ska avbrytas. 3. De som har beordrat och verkat för genomförandet av det brutala polisvåldet mot fredliga demonstranter ska hållas ansvariga. 4. Tårgas, pepparspray och liknande medel ska förbjudas. 5. Människor som har anhållits ska omedelbart släppas fria. 6. Ingripande mot fredliga och demokratiska möten och demonstrationer på offentliga torg och platser såsom Taksim, Kızılaytorget och platser över hela Turkiet ska upphöra. 7. Det planerade namnet på den tredje bron över Bosporen ska ändras. Regeringen planerar att namnge den tredje bron över Bosporen efter sultanen Abu Sultan Selim. Namnet upprörd och sultanen är ökänd för att vara ansvarig för ett utbrett folkmord på aleviter under sin tid som sultan. Namnsättningen bör omvärderas. Tack alla som är här för att visa solidaritet idag. Och tack medsittagare för inbjudan att tala för denna manifestation för demonstranterna vid Taksimtorget. Jag är alltså ordförande för Svenska stödkommittén för mänskliga rättigheter i Turkiet. Ett tvärpolitiskt nätverk som består av riksdagens partier från Moderaterna till Vänsterpartiet. Och vi arbetar, som namnet framgår av, för mänskliga rättigheter i Turkiet. Vi har i grunden en välkomnande inställning till Turkiet som medlem i EU. Men för att kunna bli medlem i EU måste Turkiet i sin praktik visa att landet kan leva upp till kraven på demokrati och respekt för mänskliga rättigheter. Taksimparken och Gaziparken utan att Istanbuls invånare har fått ett rejält inflytande. Och jag instämmer också i Taksim-deklarationens krav att använda tårgas mot demonstranter måste förbjudas. Att fängsla demonstranter måste släppas fria och en opartisk utredning tillsättas för att klarlägga och ansvar från myndigheternas sida. Och inte minst kravet på att alla hinder mot att begränsa yttrandefriheten måste ta bort. Ett exempel på att begränsa yttrandefrihet. Jag kan berätta om en resa som jag gjorde nyligen tillsammans med min riksdagskollega Karin Mascarino. Och besökte den fängslade advokaten, författaren, människorättsaktivisten och medlem av internationella PEN och Harry Mandei. Inte för att den har en betydelse eller har något typ av superverkning, men på grund av ett budskap som står på en av väggarna. Nu undrar ni kanske vad det är som står på väggarna som får mig läsa. Det står, det finns något konstigt när friheten. Och så fortsätter den. Ja, den är underbar. Exakt så är det, vänner. Den är underbar och den är värd att kämpa för. Och det har inte allra minst alla som har ställt sig upp och protesterat mot ockuperingen i Turkiet visat. Alla homosexuella, kurder, turkar, aleviter. Yazarım adını, atmış yapraklara, bembeyaz sayfalara.
yazarım adını. Yaldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına. En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını. Erde Zulufaylarımız konsinal utförande för judar, för Pakistans palestinsk fred. Mötesdeltagare, jag är inte turk, jag är inte kurd, jag är inte alawit. Jag är en människa. De som demonstrerar i taxintöret är människor. Det handlar inte om vem man är. Det handlar inte om religion. Det handlar inte om etnicitet. Det handlar om mänskliga rättigheter och demokrati. Om Erdogan kallar demonstranter för terrorister, då är vi alla här terrorister. Om Erdogan kallar oss för lagbrytare, då är vi alla lagbrytare. För om det är lagligt att skjuta på folk, om det är lagligt att med vattenkanoner döda folk, om det är lagligt att misshandla folk, då bryter vi mot lagen med glädje. Vår lag är jämlikhet. Vår lag är demokrati. Vår lag säger att alla kan be till vem de vill, tänka som de vill, skriva vad de vill, gå och klä ut sig som de vill, vara i det park de vill. Det är det som är vårt sätt att leva. Och det är det som är sättet att vi ska se till att alla lever så. Det faktum att den svenska regeringen sitter tyst. Det faktum att Carl Bildt sitter tyst och inte säger ett ord när folkrätt brotts begår, visar hur de tar på allvar eller med lättsinne mänskliga rättigheter, internationell lag, Genèvekonventionen. För när politiker pratar om detta, då ljuger de oss rakt i ansiktet. Och när politikerna inte gör det de ska göra, då gör folket det. Och det turkiska folket har visat oss hur vi ska behandla politiker som ljuger, som dödar och som begår brott mot demokratin. Och det är sant, Erdogan blev vald demokratiskt. Men demokrati är inte bara när man går till val. Demokrati är vad man gör efter val. Efter nästa val. Efter nästa val. Demokrati är en process. Och demokratin görs inte av politiker. Det gör av folket. Och folket i Turkiet gör demokrati just nu. Och vi är här för att stödja dem. Makten är svaghetens skråphus, svankröd, en bakvänd bugning. Näsan som lyftes i vädret vädrar efter socker. Löstandad är högmodets skum och fjädrande plattfot. Maktens företrädare ter sig allt för ofta, även i vårt land, i många sammanhang, som de sanna idioterna. Erdogan kommer att falla. Må han falla. Gud, Turkiet har vaknat. Erdogan, avgå! Erdogan, avgå! Erdogan! Oh, Erdogan!
nu ska kasta sina karikorgen i gången och öppna dörrarna till allas drömmar. Unga människor, gamla, rötsar, toxar öppet, maktens stridsvagnar som står övergivna och stödligt tysta, medan segerlyckan över oss alla. Tack för oss nu, den gemensamma kampen! Vi kan inte tolerera ett stat, en statsminister som fördömer landets skådespelare, konstnärer, landets media för samröre med så kallade terrorister. Ja, vi var också terrorister då när vi flydde. Türkiye'den. Türkiye'de şu anda bence bir tarih yazılıyor. Sadece Türkiye için önemli değil, bütün dünya için önemli bir hareket bu. Ve orada yaşananlar, ağaçların gölgesinde başlayan o kavga, insanların birbirlerini tutarak, birbirlerini kaldırarak, ayağa kaldırarak devam etti. Bir yere düşen bir Müslümanı bir Atatürkçü kurtardı. Yere düşen bir Kürt'ü Türk kurtardı. Yere düşen bir lezbiyeni, bir hayat kadınını fanatik bir taraftar kurtardı. Ve bize oynanan, yıllarca oynanan, 10 yıllardır oynanan bir oyun ilk defa bozulmaya başladı. Çünkü bugüne kadar bizi bölerek, parçalayarak, birbirimize düşürerek yönettiler, ezdiler. Hepimizi teker teker sırasıyla. Ve bu hep böyle olacak. Olacaktı ama bu oyun ilk defa bozuldu diye düşünüyorum. Bizim Gezi Parkı'na bakıp da orada yaşananları şöyle bir izleyip aslında çok büyük dersler çıkarmamız gerekiyor. Bütün politik doğrular bozuldu şu anda. İnandığımız bütün değerleri tekrar sorgulamak zorundayız. İnsanlık için tekrar yorumlamak zorundayız. Kavgaya birlikte girmek zorundayız. Çünkü onlar bizi bu şekilde ezdiler ve biz de bu şekilde ayağa kalkacağız. Birbirimizi ayağa kaldıracağız. Gazi Parkı'ndan öğrenecek şeylerimiz var. Ve bence oraya eğer gerçekten bu pankartımız her yer Gezi ise sadece slogan olarak kalmamalı. Eğer her yerin Gezi olmasını istiyorsanız, buranın da Gezi olmasını istiyorsanız tek yumruk olmak zorundayız. Faşizme karşı tek yumruk olmak zorundayız. Ben bunları paylaşmak istedim sizinle. Geçen cumartesi günü spontan bir eylem yaptık biz burada yine arkadaşlarla. Bugün bu eylem gerçekleşti burada. Ve bunun devamının gelmesi gerekiyor. Çünkü birlikte ancak mücadele ederek birlikte olduğumuzu daha çok hissederiz diye düşünüyorum. Ve ben bugün bu kalabalığın daha güçlü slogan atabileceğini düşünüyorum. Hep birlikte yumruğumuzu kaldırıp güçlü bir mesaj gönderelim. Kısık değil.